飛んでた。それクリスタルの音だ。ネオ。ネオ、ヘイ。Ska du iväg? Iväg på snowboarduppvisning eller hopp. En vacker! Neo! Mina damer och herrar, he's crazy! Undrar om han hinner be en bön där när han är upp och ner, eller vad tror du, Rickard? Tiden står stilla, tror jag. Jag hade bett så många för jag bara han. Okej, är det mera på gång? Det bara suger till i magen när man kör där. Nu får åka sån här fyrhjuling upp. Ett försök till en 1080 tror jag.